Hej allihopa. Vad töntig jag lät. Hej allihopa. Tja allihopa. Men alltså vad fan. Hej guys, vet ni vad jag kände helt spontant? Jag sitter hemma, jag har jobbat idag, det är sent, jag är ensam och jag bara, ska jag inte umgås lite med mina följare? För jag kan inte ringa och kackla i telefon med någon. Och att umgås så här med, det är så jävla skönt för att, nej men ni är alltid snälla, ni är alltid trevliga. Jag har precis svarat på kommentarer från den senaste videon jag la upp och, nej men I love you på riktigt. Alltså, ni är typ så här. Mina nya bästa vänner. Det låter jättekonstigt, men det är ni. Dagens okreativa middag. Jag orkade verkligen inte... Jag orkade verkligen inte laga någonting, så att det blev direkt in på Coop och... Ja, släng upp lite räkor och annat gott. Ganska soft belysning här i badrummet ändå. Och jag blev typ, vänta. Jag blev helt bländad för jag tittade rakt in i lampan. Nej, men jag vet inte vad vi ska titta på. Det här blir lite av en kvällsvlogg kan man väl säga, men... Titta, jag har inte rakat mig på länge. Grejen är att jag kan inte ha skägg för att jag har universums glesaste skäggväxt. Alltså, nu har det liksom växt lite så det ser väl ut som att jag har pyttelite, men... Alltså nej, det är hemskt. För att skägg är jättetrendigt, skägg är snyggt, det går att göra jättemycket med skägg, men... Jag har inget. Dogge har låtit min sminkhörna vara, han har inte sagt något. Så jag tror vi har vunnit fighten. I got my own makeup corner. Gjorde jag precis en koreografi. Fy fan vad skämmigt. Falla er som undrar vart den här sjukt fina kaffekompen kommer ifrån. För att det är en del som har frågat. Det är Carolina Ginnings design. Och den här köpte jag på Servera för 199 kronor. Jag skojar inte. Jag känner att 200 spänn för en kaffekopp. Alltså det är en kopp som jag ska dricka kaffe ur. Men saken den att Dogge älskar Carolina Ginnings design. Så jag kände att när vi flyttade in här vill jag liksom komma med någonting. Så dagen innan jag flyttade hit med honom så köpte jag den här till honom. Jag ville köpa fler men jag kände att kostar en kopp 200 spänn. Då får han köpa resten själv. Vet ni vad? Alltså jag har blivit kär. Och... Alltså det är en tjej. Och nu tänker ni så här... Fast Amir gillar kuk. Ja, det gör jag. En kompis till mig frågade mig, ja men du vet lalala på YouTube. Och jag bara, nej. Och då liksom dumförklarade han mig direkt och bara, fast vet du inte vem den här människan är? Alltså gör din läxa. Och jag förklarade liksom att, men så här, jag är så ny på YouTube, jag har jättemycket att lära. Jag har inte alltid i världen att liksom hänga vid datorn. Och idag, eller typ nyss innan jag började hänga med er, så kollade jag upp den här personen och, alltså jag är kär. Alltså på riktigt, jag är kär. Alltså jag... Men jag vet inte, jag är kär. Alltså ni måste se vem det är. Så jävla äckligt. Jag brukar inte få ansiktsmask. Alltså jag kanske gör det typ någon gång. För att alltså, min hud mår bättre när jag inte rör den, förstår ni? Tova Helgesson, alltså jag tror starkt på att du ens ser det här. Men tänk att om det kanske finns en jätteliten chans. Alltså vill du bli tillsammans med en bög? Nej men guys, jag funderar på att göra en så här apartment tour. Först tänkte jag säga house tour, men det känns lite tragiskt att göra en house tour på en lägenhet som är en rock'n'alva liksom. Det, nej, men apartment tour får det bli. Men jag funderar på att göra den ganska snart, för jag känner att ska jag vänta tills allt är klart i den här lägenheten, alltså då kommer den videon aldrig komma, för att soffa lär vi inte fixa förrän som typ så här tidigast en månad kanske. Och det är så här, nej men det är så mycket nu vet jag. Alltså jag känner bara att jag kan lika gärna göra en liksom apartment tour och så får ni se hur det ser ut i dagsläget. Skakar den här mycket eller? Är jag lite skakig på handen? Alltså jag vill ju ha något vettigt att prata om när jag sitter så här mer, men jag brukar inte ha så mycket vettigt att komma med. Jag känns inte som den personen. En tidning. Alltså modetidningar. Snark. Nej för fan vad tråkigt, jag spyr. Kolla levande ljus, så jävla mysigt. Alltså jag älskar ljus, det är det bästa som finns. Dogge kom hem, jag är uttråkad. Jag luktar på hans jacka så länge. Okej, någonting jättetragiskt. Vet ni vad jag gjort hela mitt liv? Alltså ja, i princip hela mitt liv. Jag öppnat kylskåpet när jag är uttråkad. Alltså
om det är någon av er som öppnar kylskåpet när ni är uttråkad, snälla lämna en kommentar, för att jag känner mig bara tjock och ensam. Dogge blir alltid skitsur när jag har fötterna på väggen, så jag får typ passa på att göra det när han inte är hemma. Den här videon får vi seriöst inte ut så mycket vettigt av, så att förlåt för det här. Ni kommer aldrig få tillbaka de minuterna ni har slösat på mig. Förlåt, förlåt alltså verkligen. Vi syns och vi hörs jättesnart. Puss puss, love you.